mitt lag högen. Marcus Demort är inget man skojar med. Japp, här sitter jag och väntar. Och det här, jag skulle träffa en kille som skulle komma och titta om han vill köpa någonting härifrån möblerna. Här är så mörkt, klockan 5. Skulle vi träffas så att jag har stearinljus här. Ja. För att vi ska kunna se möblerna. Och nu har det snart gått en akademisk kvart och han har inte ringt. Så att jag kommer börja avlägsna mig från lägenheten. Så. För jag tänker inte vänta på någon jävla möghög som inte dukar upp när han säger att han ska duka upp. Så. Dricker vi, får ett delirium. Spräck i näsan, aj aj. Ingen stoppar vårt hem. Marcus, det är morse.